fulle är himlarna och jorden av din härlighet. Vi prisar och ärar dig, vi tillber dig, vi tackar dig för dina under. O Herre Gud, himmelske konung, Gud Fader allsmäktig. O Herre, den allra högstes enfödde son, Jesu Kristi. O helige Ande, fridens, sanningens och nådens Ande. Dig evige Gud, lova alla dina verk, evigt så som du är din makt, oföränderlig din godhet. Se, evige Fader, med mildhet till ett folk samlat i din helgedom, att tillbedja dig, tacka dig för dina välgärningar och anropa din nåd för sitt andliga och legamliga väl. Upplys vårt förstånd i din kunskap och lär våra hjärtan att bära dig heliga offer av en sann lydnad.